أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، أشهد أنه أدى رسالة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة فجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. All love, praise och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om hjälp. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam är hans tjänare och hans sändebud. Jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda individ som vilseleder från den är den som är vilseledd. Medan den som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till det rätta, hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Må Allah subhanahu wa ta'ala belöna dem bröder och syster som har varit bakom den här föreläsningen och bjudit hit mig från Malmö, eller rättare sagt Lund. Så alhamdulillah, här är vi igen tillsammans med mina syskon i Göteborg. Och ämnet som ni säkert känner till, huvudämnet är fullkomligheten av, eller kvinnans fullkomlighet, eller vad är det de har valt för ämne. Men i alla fall så handlar det om våra systrar. Jag kommer att belysa under sittningens gång olika perspektiv för systrarna. Och definiera, eller utgångspunkten kommer att vara två hadiser inshallah. Så att om man säger att okej, men jag är en kille, vad kan jag få av detta? Det som du kan få är inshallah att du vet hur du ska behandla din dotter i framtiden. Du vet hur du ska behandla din fru i framtiden. Om systern inte är gift kanske jag nämner någonting. Det behöver inte vara att jag talar till gifta kvinnor. Det kan vara också ett positivt sätt att ta med sig, så att hur man ska bete sig mot sin man så att säga, eller mot sin dotter i framtiden, för att kunna erhålla det bästa resultatet. För att Allah subhanahu wa ta'ala, när han säger i Koranen, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, idag har jag fullbordat religionen och jag accepterar islam som en religion för er. En religion som inte bara var fullkomlig under profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams tid, när denna versen kom ner under hajj. Så då profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gjorde sin hajj utfärd. Men religionen är fullkomlig fram till domedagen, fram till det som Allah subhanahu wa ta'ala kommer att låta domedagen inträffa. Och religionen kommer inte att uppdateras. Det är inte som en mobiltelefon, man måste följa uppdateringen hela tiden, annars blir den seg och den hänger sig och den klarar inte av. Allah subhanahu wa ta'ala, han vet vad han har skapat. Allah subhanahu wa ta'ala vet vad är det han har skapat. Alla ya'lamu man khalaq wa huwa latif al-khabir. Vet inte den som har skapat? Allah subhanahu wa ta'ala, det är klart han vet. Så att när vi talar så behöver inte det vara en tal så att säga, eller en föreläsning för de systrarna som är gifta, eller för de bröder som ska lära sig något speciellt. Det är en allmän sittning där man ska belysa först och främst kvinnans värde i islam. Kvinnans värde i islam. Islam har kommit för att ge kvinnan hennes värde. Islam har kommit för att befria kvinnan från mycket av felaktigheten som var innan islam och hur kvinnan hade detta. Och det är det som vi ska ha det som en utgångspunkt. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han talade ofta till kvinnorna. Och bland annat det var en hadith som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam talade till kvinnorna, där han gav dem ma'iza, en påminnelse. Och då sa han i slutet till dem, till systrarna,
يا معشر النساء تصدقن فإني رأيتكن أكثر أهل النار. Och det är det som är folk som är emot islam och även muslimer som är inte riktigt för islam brukar använda det som en grund för att attackera islam ifrån den synvinkeln. Men subhanallah, när man fördjupar sig i islam och läser mer om islam och försöker förstå islam så som islam har kommit, utan att vara beroende av den ena sidan eller den andra, så kommer man se att islam har inte kommit med något annat än lösningar, inte bara för människor, även för naturen och för djuren. Och det är det som har kommit. Och när man talar om det där att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vilket jag vill betona innan jag går in i själva ämnet, när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ja ma'shara nisa'i tasaddaqn fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar. Alltså, och kvinnor, se till att betala almosa, betala sadaqa. Sannoliken har jag sett att ni består av majoriteten av eldens invånare. Så en av kvinnorna sa, och varför detta, och Allahs sändebud? Han sa, taksuna lam, ni svär för mycket. Och ni förnekar mannens takfurna al-ashir. Alltså ni förnekar det här samlevnadssättet och harmonin som ni har levt igenom. Om en man har varit god en lång tid, så kommer ni att säga, han har aldrig varit bra nog. Eller han har aldrig varit bra mot mig. Det här är allmänt och det behöver inte vara exakt mot en speciell. Och det där, en annan hadith som de använder, och det är de två som jag kommer gå igenom innan jag går vidare inshallah, att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger att de naqisat wa aqlin wa din, alltså deras hjärna, så att säga, eller ordagrant är deras hjärna, men deras sätt att tänka är inte på samma sätt som mannens. Och deras religion är mindre. Varför? När systrarna har sina månadsblödningar, när de har fått barn, så behöver de varken fasta eller be. Och det här är ingen brist, subhanallah. Det är en fullkomligheten hos kvinnan att hon har en annan egenskap. Vilka av män klarar av att bära en liten pojke eller ett litet barn in i magen 9 månader och sova med den och vända med den och duscha med den och gå ut med den och handla med den och leva sitt liv i 9 månader med den? Jag kan säga att en man klarar inte av det överhuvudtaget. Så det här är som man ulama brukar säga, naqsu kamal. Alltså det är brist på fullkomligheten. Så det är en brist på fullkomligheten, och det är inget sätt, det är ingenting som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam menar något negativt om kvinnorna, att de har det där. Så att bägge de här två måste man se till att belysa. Och alla kvinnor behöver inte vara på det sättet att de kommer hamna i elden och al-iyadhu billah. Nej, många kvinnor, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han beskrev till oss och hjälpte oss hur en kvinna kan vara fullkomlig. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gav oss olika tips och han gav oss ansvar. Och Allah subhanahu wa ta'ala skickade profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam med ett budskap för att lära dig som pappa hur du ska uppfostra din dotter för att vara fullkomlig, för att du ska få nytta av din dotter medan du lever och efter din död. Det är det som är tanken. Tanken är att man har någonting som man tar hand om, som man får nytta av i livet och i det nästkommande liv hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det är det som är tanken som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hade kommit med. Så att religionen har inte kommit för att klandra kvinnan, tvärtom, religionen har kommit för att ge kvinnan hennes värde. Går man tillbaka till svensk historia, så finner man att kvinnan fick rösträtt när, var det 100 år? Då överdriver man sig 100 år tillbaka. Subhanallah. Kvinnan i islam har fått sina rättigheter för 1430 år tillbaka. Säger icke-muslimer att det är orättvist mot kvinnan att mannen får lov att gifta sig med 4 kvinnor, så säger vi att det är bland rättvisan för kvinnan att mannen gifter sig. Varför? Allah subhanahu wa ta'ala är rättvis. Och Allah subhanahu wa ta'ala vet vad som finns på jordklotet. Allah vet att majoriteten av befolkningen på hela jordklotet är män, är kvinnor. Och minoriteten är män. Så om varje man skulle bara vara gift med en kvinna, så skulle ungefär 50% eller 55% av jordens
kvinnobefolkning inte var gifta. Medan 45% skulle vara gifta. Så det här är rättvisa. Rättvisa av Allah subhanahu wa ta'ala. Och det är till hjälp för att alltihopa ska vara ett samspel. Och det ska fungera som ett levnadsstandard. Islam är ingen religion som man ska bara praktisera som religion. Som man brukar säga, religion som man praktiserar i moskén, så utanför moskén så lägger vi religionen åt sidan. Islam är en religion som vi har med oss när vi sover, när vi går på gatan, när vi jobbar, när vi befinner oss, oavsett vart vi befinner oss, så är islam grunden för vårt levnadssätt. Och som ulema har sagt, islam är ett levnadsstandard. Om man följer den så lever man i fred. Al-islamu dinu kamal. إذا طبق الإنسان الإسلام عاش في سلام. So Islam är en levnadsstandard. Följer man den så lever man i fred och harmoni. Och det kan man innan vi går in på ämnet som är ägnat för idag. Om man går tillbaka till subhanallah, judarna. De erkänner själva att de levde som bäst under muslimernas tid. Under muslimernas tid. Och vem är det icke-muslimer har haft det som bäst under muslimernas styre? Så att det här är inte muslimer som snackar om det. Det är icke-muslimer som talar om detta. Så detta är grunden. Islam är ingen religion som har kommit för att klandra någon. Eller snacka dåligt om någon. Eller utsätta någon för något speciellt. Men däremot så är det ett levnadssätt som har kommit för att människorna ska leva i fred och harmoni. Den som har kommit med det är profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Som kompletterar denna religionen. Den började med Adam a.s. och slutade med Muhammad s.a.s. och allihopa har kommit med ett och samma budskap. Innan islam, hur levde kvinnan innan islam? Kvinnan innan islam levde värre än vad slavar under islam gjorde. Väldigt dåligt. Hon var ett fall som var utnyttjad av samhället. Kvinnan innan islam, om en pappa fick en dotter, vad gjorde han med sin egen dotter? Begravde henne levande. Begravde henne levande. Utan skam. Utan skam överhuvudtaget i kroppen. Utan att verkligen frukta. Utan barmhärtighet i hjärtat eller hjärnan eller i sin kropp. Begravde man sin egen dotter. Varför? För att inte någon ska attackera samhället. Och ta henne som fånge. Och utnyttja henne. Och då är det han som får skammen tillbaka. Subhanallah. Islam kom för att befria den kvinnan som behandlades på det här sättet. Så islam har kommit som en religion för mänsklighetens bästa. Följer man den så inshallah så vinner man i detta liv och i det nästkommande liv. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vad gäller kvinnan, han säger hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wa nisa. Jag fick älska, lägg märke till arabiskan där. Hubbiba ilayya, säger han. Så jag fick älska två saker av ert liv. Min dunya kom från er dunya. Så är det två saker som jag fick älska. Det är han själv som valde. Så Allah subhanahu wa ta'ala lät honom älska två saker. At-tib, den goda doften, parfymen. Och nisa. Och ju'ilat qurratu 'ayni fi s-salat. Och det bästa som mina ögon hade sett, det är i bönen. Här har vi en hadith från profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam som inte används så ofta, men den motsäger det andra. Så att när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam han beskrev de två första hadiserna som jag nämnde, det var naqsu kamal, som man brukar säga, brist på, eller det är en bristan i fullkomligheten. Bristan i fullkomligheten. Och sen för det andra, det var kvinnan innan islam. För det andra, vem av oss inte har haft med en kvinna att göra? Allihopa är vi födda av en kvinna. Så att om vi väl tar hand om kvinnan och beter oss på rätt sätt mot kvinnan, så bevisar vi för hela världen att islam har kommit med det budskapet som är egentligen positivt. För att vi har haft med en kvinna att göra. Vem är det som har tagit hand om oss när vi var små? Bortse om du är en syster eller en bror. Vem är det som har tagit hand om dig? Det är en kvinna. Om du är en man, vem gifter du dig med? Men syster, så att du är beroende av den här skapelsen så som hon är beroende av dig, och i slutändan så blir det två
individer som är beroende av varandra för att bygga ett samhälle. Ett samhälle som säger la ilaha illallah. Ett samhälle som verkligen utbildar människor. Vem är det som utbildar ditt barn? Om jag nu talar till männen. Vem är det som utbildar ditt barn? Vem är det som tar hand om ditt barn? Även om det är hennes barn, men vem är det som gör det? Det är din fru. Då snackar vi, går vi tillbaka till en kvinna igen. Så helheten hela tiden går tillbaka till att det är ett samspel mellan skapelsen. Allah subhanahu wa ta'ala skapade männen i en egenskap och skapade kvinnan i en annan egenskap. Och Allah subhanahu wa ta'ala vill ge oss ett exempel. Han skapade Adam av lera. Och från Adam så skapade han honom, hans hustru. Vissa säger att hon heter Eva. En del av ulema säger kalla henne för Eva. Allah subhanahu wa ta'ala använde Zawjak, din hustru. Då säger vi att Allah skapade hans hustru ifrån honom. Allah subhanahu wa ta'ala säger وَجَعَلَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. Så lägg märke till, vad är det Allah subhanahu wa ta'ala säger? Ifrån er själva skapade han er partner. Subhanallah. När du tänker efter Allahs ord och går fördjupa dig i språket, fördjupa dig i uttrycket, fördjupa dig i vad det Allah subhanahu wa ta'ala säger. Han säger وَجَعَلَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ. Ifrån er själva skapade han er partner. Subhanallah. Varför? لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. وَالسَّكَن, det betyder att fyllas av harmoni och lugn och ro. Att kunna leva i ett sandat bra liv. Det är det som händer. Om nu en man har jobbat en hel dag, haft en stressig dag på jobbet, var går han? Är han gift? Går han till sin hustru för att koppla av och finna harmoni, ta det lugnt, kasta bakom sig alla sina bekymmer och gå in där och lugna ner sig, kanske ta en kopp te, en kopp kaffe, äta med familjen. Om han är gift, är han inte gift, var går han? Till sin mamma. Och så, vem har man med att göra hela tiden? Det är kvinnan. Så när vi hör icke-muslimer attackera kvinnan, att islam säger på det här sättet, islam säger på det här sättet, det är bara ett sätt. När de inte har något annat att säga så använder de sådana här. Men profeten Muhammad s.a.w. har kommit för att ge kvinnan hennes rättighet och ge henne hennes värde och befria kvinnan från många saker som för islam eller innan islam hon levde i. Så det är det som är samspelet. Som vi sa nu precis, att Allah subhanahu wa ta'ala skapade mannen och kvinnan. Och mannen har sin roll i samhället och kvinnan har sin roll. Det är därför Imratu Imran, som vi kommer att nämna och betona lite mer lite senare, vad är det hon sa när hon var havande? Imratu Imran, alltså hon är Imrans fru, det är mamma till Maryam. Hon var havande. Vad är det hon sa till Allah? Wa iz qalat imratu Imran rabbi inni wahabtu laka ma fi batni muharraman fataqabbal minni innaka antas samiu alalim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wa laysa adh-dhakaru kal unsa wa inni samaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. När hon var gravid så gjorde hon du'a till Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah, jag ägnar det som finns i min mage för din skull. Vad menar hon med detta? Hon hade bestämt sig att det som finns inne i hennes mage, hon trodde att det ska vara en pojke, att den ska vara ägnad för Allahs skull för att betjäna klippmoskén i Jerusalem. För att betjäna klippmoskén i Jerusalem. Men sen när hon födde, vad är det hon sa till Allah subhanahu wa ta'ala? Falamma wada'atha, när hon födde den, hon sa, oh Allah, det var en unfa, det var en kvinnlig, eller det var en tjej. Och tjejer är inte likadana som pojkar. Men jag har givit henne namnet Maria, Maria. Men jag söker skydd hos dig. Både för henne och hennes ärklingar. Så Allah subhanahu wa ta'ala lät Zakaria ta hand om henne. Så Allah subhanahu wa ta'ala vill förbereda den här kvinnan, Maria, som är mamma till en profet, Isa alayhi salam. Han vill beskydda henne på ett speciellt sätt. Och så samtidigt förbereda henne. Det är det som, lägg märke till, Allah vill skydda henne och förbereda henne till något stort. Så som Allah subhanahu wa ta'ala förberedde profeten Muhammad s.a.w. Han åkte till Ghar al-Hira, grottan av Hira, satt där länge, tillbad Allah subhanahu wa ta'ala, vände sig till Allah subhanahu wa ta'ala för att vara redo, få styrka för det budskapet som han kommer att gå igenom. Maria som kallas på svenska, Maria, hon förbereddes genom att hon satt i en bönenisch.
blir omhändertagen av Zakaria, som han heter Zakarias. Zakaria tog hand om henne. Och Zakaria blir väldigt förvånad. Han betjänade henne. Han gav henne allt hon behöver. Och när han går bort till henne till bönenischen, så såg han att hon hade frukter som inte han hade köpt. Frukt som inte existerar ute på handeln, på marknaden. Under sommarhalvåret så hade hon frukt som endast fanns under vintern. Och under vinterhalvåret så hade hon frukt som endast fanns under sommaren. Så han blev förvånad. Han sa till henne, ja Mariam. Å Mariam, anna laki hadha. Var fick du detta ifrån? Var fick du detta ifrån? Vad är det hon svarade? När hon har varit i bönen och kopplat med Allah subhanahu wa ta'ala och förberett sig och fått den här styrkan. Allah förberedde henne för någonting stort. Då kunde hon ge det rätta svaret. Hon sa, detta är från Allah subhanahu wa ta'ala. يَرْزُقُ مَيَّشَ Han ger rizq. Vem han vill بغير حساب. Utom avhandling. Utom avhandling överhuvudtaget. Varför sa hon detta egentligen? Hon sa detta och Allah subhanahu wa ta'ala lät henne säga detta för att hon kommer snart att bli havande och föda en pojke. Och den här pojken kommer ha en stor roll i samhället och påverka samhället väldigt mycket. Hon sa till Zakaria, Allah ge det han vill utan avlöning för att kunna säga det till människorna. För att kunna försvara sig själv för det enda målet. Vem av mannen skulle kunna gå igenom en sån här grej? Men Maryam alayhi salam, hon gjorde detta. Sen har vi en annan exempel i Koranen, vilket vi kommer att gå igenom också. Imra'atu Fir'aun, Faros fru, subhanallah, Fir'aun, som sa till människorna, till hela Egypten, jag är eran herre. Jag är eran herre, jag är en gud som ni ska dyrka. Ser ni inte att floden rinner under mig? Han kunde inte påverka sin egen hustru för att tro på honom. Vad är det för Gud? Allah subhanahu wa ta'ala vill ge människorna ett exempel. Som hon heter Asia. Bintu Muzahim. Hennes pappa heter Muzahim. Så hon heter Asia, dotter av Muzahim. Subhanallah. Likadant så säger Allah subhanahu wa ta'ala och ger oss ett annat exempel. Av en annan kvinna i Koranen. Och vem är den? Moses mamma. Musa alayhi salam. Vad är det hans mamma gjorde? Hon kastade honom i en kista och kastade kistan in i havet. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Vilken mamma gör på det här sättet? Men när Allah subhanahu wa ta'ala blandar in sig med sina regler över människorna och ger dem det här budskapet, då klarar människan mer än vad någon annan kan klara av. Vem är det som hjälpte Musa också? Det är hans syster. Hela tiden vi talar om kvinnor som är inblandade, som har spelat roll i islams historia utan att vi kanske tänker på dem. Utan att vi tänker på dem. Vem är det som tog hand eller hjälpte profeten Muhammad s.a.w? Khadija. Khadija bint Khuwailid. Hon var till stöd till profeten Muhammad s.a.w. Både fysiskt stöd med ekonomi och psykiskt stöd med sina ord och sitt uttalande. Subhanallah. Så att när vi talar om kvinnan i islam och hennes roll i islam, vi ska inte gå till icke-muslimer eller vända oss eller vända våra öron till icke-muslimer och se vad är det de egentligen säger. Kan det verkligen stämma? Kan islam verkligen vara på det här sättet? Islam har inte kommit till något annat än att ära kvinnan. Att ära kvinnan och ge henne hennes position. Men när profeten Muhammad s.a.w. säger den hadisen som ni säkert har hört talas om. Och den hadisen är att många män är fullkomliga. Men de kvinnor som är fullkomliga är fyra stycken. Den ena hadisen säger att det är fyra stycken kvinnor som är fullkomliga. Vem är det? Asia. Vi har precis pratat om henne. Vi kommer att fördjupa eller gå lite djupare in genom dem. Men det är Asia, dotter av Muzahim, som var fru till Fir'aun. Det är nummer ett. Den andra är Maryam. Den andra är Maryam, som är mamma till Isa alayhi salam. Och så är det Fatima bint Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Och Khadija bint Khuwailid. Khadija bint Khuwailid. Khadija som var profetens fru. Fatima som var profetens dotter. Okej. Maria som var
profetens mamma, men inte profeten Muhammad, profetens Isas mamma. Och sen har vi Asia som fanns under en tid då profeten Musa a.s. existerade. Så de här fyra kvinnorna som profeten Muhammad a.s. talade om i denna hadisen, det är fyra stycken. Och i en annan hadis som är enligt al-Bukhari så säger profeten Muhammad a.s. Kamula mina rijali kathir. Många män är fullkomliga. Men de som är fullkomliga är av kvinnor är, utan att säga fyra, ordet fyra förekom inte i denna version. Men de som är fullkomliga av kvinnor är Asia, som är dotter av Muzahim, för hans fru. Och sen hade vi Maria, som är Mariam, som är Isas, Jesus mamma. Och sen har du Fatima bint Muhammad sallallahu alaihi wasallam, och så säger han mot slutet wa fadlu Aisha ala an-nisa'i ka fadli thariidi ala sa'ir at-ta'am. Nu bakar vi ihop två stycken versioner av hadisen. Vad får vi fram? Vi får fram fyra stycken kvinnor som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nämnde. Den ena var subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ger oss ett exempel. Och det här exemplet inte bara för dåvarande kvinnor och inte bara för nuvarande kvinnor, men det här exemplet som finns i Koranen är ett exempel fram till domedagens kvinnor. Så från profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nämnde detta i Koranen fram till domedagen, då är den här kvinnan ett exempel. Med andra ord säger Allah subhanahu wa ta'ala till oss, oavsett var du befinner dig, det är inte miljön som gör dig till god människa, det är inte miljön som gör dig till en dålig människa. Det är din egen val. Det är det som du har kopplat med. Det är din egen vilja. Vad är det du vill komma fram till? Hon sa till Allah subhanahu wa ta'ala: O Allah, Rabbi, ibni li andaka baytun fil jannah wa najjini min fir'auni wa qawmi. O Allah, bygg ett hem för mig i paradiset hos dig. Och låt mig befrias från fir'aun och hans folk. Så det här är ett exempel på våra systrar som bor i Europa. Jag ska inte bara säga i Sverige, i Europa. Så bor i hela jordklotet. För att islam, den är gharib nu för tiden. Den är främling. Islam allmänt. Wallahi, kanske islam är inte främling i Mekka och Medina. Men i andra städer runt om i hela världen. Islam är en främling. Islam är en främling. Praktiserar man islam och följer man islam, så är man främling, subhanallah. Och Allah subhanahu wa ta'ala vill ge oss ett exempel. Vi män kanske kan kolla till sahaba och till människor som var med profeten. Och även systrar som var runt om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det finns en bok som heter Nisa hawla nabi, kvinnor som var runt omkring profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, om man läser den boken så finner man saker och ting som man aldrig hört talas om. Varför? För att vi som är muslimer, som är kanske arabisktalande eller kommer från den arabiska halvön eller från Mellanöstern, har vi inte fått den här kulturen att lära oss om andra könet. Man håller sig för det mesta om män hela tiden. Och så fort man ska kanske läsa om kvinnor, jaha, ska du läsa om kvinnor? Det är precis som någonting som är tabu, som är förbjudet, som är konstigt. Men subhanallah, vem är det som gav stöd? Det är kvinnor som gav stöd till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så som män gav sitt stöd till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så om vi går tillbaka till Asia, miljön som hon befann sig i hindrade inte henne att tro på Allah subhanahu wa ta'ala. Och det ska vara ett exempel för din syster. Det ska vara ett exempel för din dotter. Det ska vara ett exempel för din fru. Det ska vara ett exempel för din kusin, kvinnliga kusinen. Att oavsett var du befinner dig, syster, vänd dig till Allah subhanahu wa ta'ala. Och i samma verser som Allah subhanahu wa ta'ala nämner Maryam, när hon sa till Zakaria att inna Allah yarzuqu man yasha'u bighayri hisab, vad är det Allah vill lära oss i detta? Även om vi ska avvika från ämnet någon centimeter åt sidan, Allah subhanahu wa ta'ala säger till oss om Zakaria, hunalika da'a Zakaria rabba. Han hade inget barn, han hade inget avkomma. Han hade absolut, han kunde inte få barn. Han var gammal, hans fru var gammal. Men gav han upp hoppet från att vända sig till Allah? Nej. Så han att jag är gammal, jag kommer inte få, jag behöver inte göra dua till Allah. Nej. Maryam,
Hon fick sina gåvor från Allah. På den platsen, Allah subhanahu wa ta'ala säger hunalika, där tillbad han Allah subhanahu wa ta'ala. Det är också ett meddelande till alla människor, kvinnor som män. Håll dig kopplad med Allah subhanahu wa ta'ala. Håll dig kopplad med Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, oavsett vad som händer, när du är kopplad med Allah subhanahu wa ta'ala, så får du det du vill förr eller senare. Om inte du får det detta din, du får det hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det är det som Asia bint Muzahim, Faraons fru, hon sa till Allah, bygg ett hem till mig hos dig i paradiset. Khalas, hon gav upp dunja. Dunja betyder ingenting för henne. Mannen, hon var i den positionen, så att hon var enligt egyptierna under den tiden, hon var gudens fru. Subhanallah. Men ändå, hon vill inte ha med all denna dunja att göra. Hon vill vara kopplad med Allah subhanahu wa ta'ala. Gör likadant. Även om du är en bror, koppla dig till Allah subhanahu wa ta'ala och lämna denna dunja. Det är därför vi läser om dem. Inte för att vi ska använda det som godnattsagor för våra barn. Nej, för att vi ska ta en lärdom av detta. Till oss själva. Till våra syskon. Till eller för våra barn. Vi ska använda det som en lärdom. Och inte bara ha det som en godnattsagor. Khalas. Man går in på Facebook och skriver, ja, Allah, vi muslimer, vi är duktiga, vi har gjort och vi har gjort. Du ska inte bara vara stolt över dina farfäder och din historia. Du ska också skriva morgondagens historia för dina barnbarn. Det är du som ska göra det. Som syster. Det är du som ska göra det som man. Det är du som ska göra det som en bror. Du ska påverka din syster. Du ska påverka din fru. Du ska påverka din dotter. Det är det som är tanken. Vi läser om deras historia och vi ska skriva historien för våra barnbarn. Det är det som är tanken, mina syskon. Det är därför vi läser om dem. Och så vem säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Den andra var Maryam ibnatu Imran. Så Maria som var mamma till Isa alaihi salam, hon var ju en av de fullkomliga som Allah subhanahu wa ta'ala valde ut. Allah subhanahu wa ta'ala valde ut henne. Hon var utvald. Inna Allah astafa. Allah subhanahu wa ta'ala, han valde ut henne bland kvinnorna av hela alamin. Varför? Hon är speciell, subhanallah. Hon har gått igenom någonting som inte många kan gå igenom, subhanallah. Och Allah subhanahu wa ta'ala väljer till det här jobbet, till det här ändamålet, till den här positionen, väljer Allah subhanahu wa ta'ala även en kvinna. En kvinna som var stark. En kvinna som verkligen utförde sina plikter på rätt sätt. En kvinna som var havande och folk sa till henne. Om vi läser Ali Imran. Vad är det folket sa till henne? Om vi läser Surat Maryam. Så ser vi hur folket behandlade henne. Hon besvarade ingenting dåligt överhuvudtaget. Hon bara pekade mot Isa a.s. Så sa de, hur skulle vi samtala med ett nyfött barn? Då lät Allah subhanahu wa ta'ala Isa alaihi salam tala. För att ge henne stöd. För att stödja henne i det här problemet. Jag säger inte att du ska göra på likadant, att Allah kommer ge dig mirakel. Det behöver inte vara. Men Allah kommer att vara till hjälp till dig. Så länge du står kvar. Så länge som du håller dig fast vid Allahs religion. Så länge som du håller dig fast vid Allahs religion, kommer Allah subhanahu wa ta'ala att vara till hjälp till dig. Sen har vi den tredje kvinnan som Allah subhanahu wa ta'ala ville att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam skulle tala om. Vem var det? Fatima bint Muhammad. Fatima, dotter av Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och vad vet vi om Fatima, subhanallah? Vad vet vi om Fatima som födde två pojkar som var, eller som är, de bästa killar i paradiset? Al-Hassan och Al-Hussein. Vad vet vi om dem här? Vad vet vi om Fatima? Må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med henne. När hon tog bort innehållet av kamelmagen från ryggen från hennes pappa. Vem är det som vågade göra en sådan handling? Men, och jag säger men i Mekka, klarade inte av att göra en sådan handling. Men vem är det som gjorde det? Fatima. Må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med henne. Fatima. Vad är det hon har gjort för islam?
väldigt mycket. Men tyvärr, vi vet väldigt lite om Fatima alayhi salam. Vi vet väldigt lite om det. För att Shia har antagit henne och de påstår att hon ska tillhöra dem. Absolut inte. Wallahi, hon är fri från dem. Fri från dem till 100%. Och fri från deras påhitt och dumheter. Allah subhanahu wa ta'ala lät profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha en sådan dotter som vi ska lära oss och vara en förebild för våra systrar, för våra fruar. Och sen har vi Aisha. Må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med henne. Och vad är det profeten sallallahu alaihi wasallam säger i den hadisen som är från Bukhari och Muslim? وَفَضْلُ عَائِشَةَ عَلَى النِّسَاءِ كَفَضْلِ الثَّرِيدِ عَلَى سَائِرَ الطَّعَامِ. Och Aishas fadl, gåvor, eller det som hon gjorde. Och vad är det hon gjorde? Hon undervisade män. Vad är det hon gjorde? Hon försvarade islam. Vad är det hon gjorde? Hon berättade hadisen. Vad är det hon gjorde? Subhanallah. Hon lärde människorna. Lärde människorna. Det är hon som var till stöd till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Det var Aisha, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med henne. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han säger wa fadlu Aishata ala nisa. Och Aishas gåvor, alltså till islam, över kvinnorna av hela mänskligheten är så som. Och här ger profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ett exempel. Exempel på en maträtt som alla älskar. Och maträtten består av kött, lammkött, som man kokar och doppar ner bröd i. Det kallas för atharib. Och det var den bästa maträtten, som även nu det bland det godaste, när man kokar lammköttet och så doppar man mycket bröd i den och så äter man det med citron. Så säger han wa fadlu Aisha, Aishas gåvor i jämförelse med andra kvinnor runt om hela mänskligheten är så som atharib jämförelse med resten av maten. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ville betona att Aisha, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med henne, har kommit att göra väldigt mycket för islam. Hon utbildade sahaba. Sahaba gick in till henne och frågade henne om olika saker. Hon berättade hadiserna. Hon har gjort väldigt mycket för islam. Och det är därför islams fiende, må Allah subhanahu wa ta'ala förgöra dem. Vad är det de säger egentligen? Eller vad är det de vill? De vill att vi ska kassera två personer från sunna. Och det är Aisha och det är Abu Huraira. Och när de två personerna försvinner, vad händer med sunna? Vi har inga hadiser fler att ta. Aisha har berättat mer än 7000 hadiser. Och Abu Huraira ungefär 7700 hadiser. Lite mer berättade han. Så de två tillsammans har autentiska berättelser. Mer än 14700 hadiser. Subhanallah. När vi ska kassera de här två, då har vi inga hadiser. Då vet vi inte hur profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam tvättade sig, hur han låg hemma, hur han tvättade sig, hur åt han, hur satt han, hur behandlade han sin hustru. De andra kvinnorna, de var lite äldre. Och många av dem var inte i behov av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så de skänkte sina nätter till Aisha radiyallahu anha wa arda. Så vem är det som berättar? Det är Aisha. Och vad är det hon har gjort, subhanallah? Och inte nog med detta. Allah subhanahu wa ta'ala testar henne också. Lägg märke till. Alla de kvinnor som vi talar om, Allah testar dem. Allah subhanahu wa ta'ala testade Aisha med en stor sak. Hon blir anklagad. Anklagad för sina. Och Allah subhanahu wa ta'ala förgöra dem som anklagar henne. Så att, och hon sa ingenting. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gick, alltså tog inte upp detta, men Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarade en Koran som vi läser fram till domedagen att hon är fri från deras anklagelse. Vad vill man mer än detta, subhanallah? Kvinnor som har gått igenom stora prövningar för att sen bli befriade, för att vara ett exempel och en förebild för kvinnorna runt om i världen. Och så avslutar vi med en kvinna som var profetens kärlek. Alla kommer säga, men det var det Aisha. Aisha var hans kärlek. Han älskade Aisha när han blev tillfrågad. Men den första kärleken som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hade, det var med Khadija. Vad vet du om Khadija? Väldigt lite.
väldigt lite. När Khadija dog vad kallas det här året? Am al-huzn. Am al-huzn. Subhanallah. Vem är det som gav profeten stöd? Khadija. Vem hjälpte profeten? Khadija. Vem stödde profeten med pengar? Khadija. Vem tog profeten till sin kusin? Waqa. Khadija. Vem vände sig profeten Muhammad s.a.w. till av människor när han kom tillbaka från grottan av Hira? Han har sett en ängel som han aldrig sett innan. Han skakades. Han darrade. Han gick hem. Han sa Zamiluni. Alltså täck mig, täck mig. Vem gick han till? Han gick till sin hustru Khadija radiyallahu anha wa ardaha. Subhanallah. Här har vi den här kloka kvinnan, underbara kvinnan, verkligen kvinnan som motsvarar 1000 män. Hon sa nej wallahi, kalla wallah, la yughzinaka Allah. Allah kommer inte att svika dig. Innaka latasil rahim. Du är en som håller familjebandet. Du är en som håller familjebandet. Hur skulle Allah lämna dig? Du är en som hjälper de behövande. Hur skulle Allah lämna dig? Hur skulle Allah subhanahu wa ta'ala lämna dig? Någon annan kvinna, wallahi, om man skulle gå till sin hustru och säga någonting, hon kommer säga du har blivit galen. Och där ser vi skillnaden. Hon sa kalla wallah, la yughzinaka Allah, innaka latasilul rahim. Du håller familjebandet. Du hjälper de behövande. Du är till stöd till de fattiga. Låt oss gå till Waraqa, min kusin. Han var väldigt kunnig. Han har skrivit Taurat och Injil. Han kan väldigt kunnig om de här böckerna. Vi går till honom. Vad är det han sa direkt? Han sa inna hadha la huwa an-namus alladhi unzila ala Musa. Det här är precis samma sätt, samma uppenbarelse som Musa alayhi salam hade fått. Jag hade önskat, lägg märke till vad han sa, jag hade önskat att jag var ung och stark under den tiden dit folk kommer driva ut er från Mekka. Han sa, kommer de att driva ut mig härifrån? Han sa, det har inte kommit någon profet med det här budskapet utom att folket har antagit honom som fiende. Det här är ett budskap för dig och mig, för henne, för honom. Ett budskap att när du väl håller, ta tag i den här religionen, kommer inte människor att älska dig. Du kommer inte få en klapp på axeln dagligen. Du kommer gå igenom prövningar. Alif lam mim, hasib an-nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alif lam mim, tror människan att de skulle säga att vi är troende utan att sätta sig i prövningar? Allah subhanahu wa ta'ala kommer att pröva oss. Han kommer att pröva oss. Så fort du säger la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, då ska profeten Muhammad vara din förebild. Då ska Khadija vara din förebildssyster. Då ska Aisha vara din förebildssyster. Då ska Fatima vara din förebildssyster. Det är det som är tanken. Det är det som är tanken. Och så ska du gå vidare. Oavsett vad som händer dig. Det jag vill är det som finns hos Allah. Jag vill ingenting av denna dunja. Asia ska vara din förebild. Och Allah bygger ett hem till mig, hos dig i paradiset. Jag bryr mig inte om Volvo-bilar. Jag bryr mig inte om iPhone 7 som kommer komma ut. Jag bryr mig inte om det senaste Playstation. Nej, jag bryr mig inte om allt detta. Och Allah, jag vill bara ha det som finns hos dig. Det är det som är tanken. Det är det som ska vara vårt bekymmer. Ordet bekymmer på svenska är negativt laddat. Men på arabiska det kallas för hem. Det är det som du ska tänka på 24/7. Du ska göra Allah subhanahu wa ta'ala nöjd. Lyssna inte vad icke-muslimer snackar om islam. Om muslimer, om kvinnor. Att ni män tvingar era döttrar att ha hijab. Subhanallah. Så många fyllda kvinnor och ensamstående kvinnor och tjejer som aldrig har varit gifta. Och inte har papper ens i Sverige. Och de har slöja på sig. Vem är det som har tvingat dem? Ni tvingar bort era döttrar. Subhanallah. Profeten Muhammad s.a.w. säger i 6 olika hadiser att en kvinna får inte lov att giftas bort utan hennes godkännande. Men vem är det som talar om det? Ingen. Varför? För att det är positiv propaganda för islam. Positiv sak om islam. Det snackar de inte om. Det är inte säljande. Men det som
negativt mot islam, det snackar vi om gärna mer och om och om igen. Varför säger de inte att innan islam så begravde araberna deras döttrar levande och islam har kommit och förbjudit detta? Har vi läst det någonstans? Det kommer vi aldrig läsa. Varför? För att det inte är till deras fördel. Men låt dem spendera sina pengar. Låt dem offra sina pengar. Vad är det Allah subhanahu wa ta'ala säger? Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takuna alayhim hasra thumma yughlabun. De som förnekar islam och arbetar emot islam, de spenderar sina pengar för att attackera eller hindra islam. De kommer att spendera sina pengar och de kommer inte lyckas, och de kommer att ångra sig för de pengarna de har spenderat på dem idag. Med andra ord, de kämpar och kämpar och kämpar och kämpar som en kanin som springer efter en mål som aldrig kommer och når den. Det här är Allahs religion. Men vad är det som händer? Vi som muslimer kan inte mycket av vår religion. Vi kan inte mycket av våra mödrar. Wallahi, på många föreläsningar, jag har ställt en fråga: hur många mor har du? Alla bara säger en. Vadå, hur många? Jag har bara en. Profetens hustru, det är våra mödrar. Det är ingen som tänker på det. Det är ingen som tänker på det. Wa azwajuhu ummahatul mu'minin. Och hans hustru är mamma till de troende. Så mina syskon, vi måste lära oss vår religion. Vi måste ge våra systrar styrka. Låta dem, utbilda dem, lära dem om deras rättigheter i islam. Lära dem att verkligen gå vidare. Islam har inte kommit för att män, precis som icke-muslimer säger, män ska bara jobba och kvinnorna ska vara hemma. Absolut inte. Om inte jag utbildar min egen dotter så att hon kan utbilda vidare sina barn i framtiden. Hur ska kvinnan uppfostra barn som är till nytta till samhället? Det är omöjligt. Islam har inte kommit. Islam har inte förbjudit kvinnan att undervisa. Det var Aisha som undervisade sahab. Det var Aisha. Men det här är en felaktig tolkning som islam har fått det på sig. Och det har blivit tabu att snacka om det. Så därför man vill inte snacka om det. Man vill inte snacka om det. När profeten Muhammad s.a.w. skulle göra umra, och Mekka-borna hindrade honom att gå in i Mekka, och han sa till sahaba: klipp ert huvud, raka av huvudet. Ingen av sahaba lydde honom. Vem fick han råd ifrån? En kvinna. Vad hette hon? Ummu Salama. Ummu Salama. Hon sa till honom: åh, Allah sände bud. Går du ut och kallar på frisören och låt han raka av dig. Så börjar de tävla om vem är det som ska raka av sig så som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så att vi ska inte se ner på detta. Vi ska vara stolta. Vi ska vara stolta över islam och det budskapet som Allah subhanahu wa ta'ala har kommit med. Stolta över den religionen, stolta över religionen som gav våra systrar hennes rättighet. Religionen som berömde kvinnan. Religionen som ärade kvinnan. Religionen som befriade kvinnan. Så att det är det som vi måste tänka på hela tiden, mina syskon. Och vara stolta över det som är till vår fördel. Och oavsett vad som händer oss, för innal aqibata lil muttaqin. Det goda resultatet, det goda efterkommande till de som fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Till de som fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Var är de? Vem hade inte Umar ibn Khattab varit? Han hade varit någonting om inte han blivit muslim. Men genom islam så blev han något. Bilal al-Habashi, vem var han? Vem var han? Han var en slav i Mekka. Inte har något värde av någon överhuvudtaget. När profeten öppnade Mekka, han lät Bilal, lägg märke till det, han lät Bilal al-Habashi, som såldes som slav i Mekka, som behandlades som slav i Mekka, han lät honom klättra upp på Kaaba och göra adhan. Så att alla människor såg vem Bilal var och vem Bilal har blivit. Så att mina syskon, det gäller verkligen att fundera tillbaka, gå tillbaka till islam. Och du som är syster, bli stolt och var stolt över din hijab. Var stolt över din niqab. Var stolt över din islam. Var stolt över att du inte skakar hand med män. Var stolt över den religion
Vars Mohammed sallallahu alaihi wasallam har kommit och beordrat dig att vara. Var stolt över den religionen som du representerar nu i samhället. Och bry dig inte om någon överhuvudtaget. Och mina bröder, har du en syster, har du en fru, ge henne den bästa stöden som du har. För att våra systrar, det är framtidens mammor. Våra systrar, det är framtidens mammor som kommer att utbilda våra barn i framtiden så att de kan vara någonting i det här samhället. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala om att vara till nytta till oss. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att lära oss det som är till nytta oss. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att ge oss förlåtelse för våra brister och låta oss vara bättre och godare muslimer. Och salli lahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.